är nog fan med i rekord i dålig moral. Vi har aldrig haft sämre med deltävlande. Jag tänker typ att det finns risk att de kan bli av med jobb och sånt. Ja. På grund av det här. Men jag hoppas inte att någon lyssnar. Nej, Johanna, får jag låna lite pengar då? Ja, precis. Det här är Vardagsfilosofiska rummet. Det har blivit dags att öppna upp det vardagsfilosofiska rummet. Och dagens filosofer är komikern Johanna Nordström och vår egen PT-kollega Johannes Tjacka. Hej! Wow! Välkomna! Tack så mycket. Tack, Hanna. Känner ni till formatet vardagsfilosofiska rummet? Ja. PT har ju filosofiska rummet, som är en lite sämre version av det här, kan man säga. Vi är lite smutsigare. Hur ofta liksom brukar ni fundera på rätt och fel i er vardag, Johanna? Sällan, tror jag. Eller ja, jo, alltså i och med ibland i podden så kan vi ju fundera på om det är rätt eller fel. Just det, succépodden, ursäkta, som du har med vår friend of the show, Edvin Tramblom. Just det, ja, det stämmer. Men så då är det ibland, men annars aldrig. Nej. Då bara, tjänar ni mycket pengar på den här podden? Jag har nämligen hört lite rykten om att ni tjänar så jävla mycket pengar på den här podden. Från vem då? Gissa, Johanna. Okej. Men är det bra betalt? Ja, men det är absolut. Vi tjänar bra på den. Ja, vad kul. Kan ni leva på den? Vi kan leva på den. Ni kan leva på den. Inte. Johannes, du är ju aktuell med P3 Busringer. Kan du leva på det? Absolut inte. Nej. Det kan jag säga nu. Är ni redo för dilemma nummer 1? Ja. Take it away, Hanna Hellqvist. Du har fått i uppdrag att skriva sketcher för en organisation som vill få folk att panta mer. Ni sitter och spånar idéer på ihop kontoret och du tycker att det hela låter kul. När ni har spelat in några sketcher så är det bara en kvar. Och de andra manusförfattarna säger att det ska bli en överraskning för dig. När du kommer till inspelningen så visar det sig att det är Alla hjärtans dag-tema. Och taglinen för sketchen är: minska kärlekssvinn, återvinn. Alltså, alla du har dejtat de senaste 3 åren har ringts in och är på plats. De ska intervjuas om hur det egentligen var att dejta dig och sen paras ihop med dina vänner. Återvinning. Du tycker det känns både olustigt och konstigt, men vill inte göra resten av produktionen som tycker att det är en toppenidé besvikna. Hur reagerar du? Ja, det kanske inte var, det var mer en fråga, men kanske. Gud, och vad händer om jag liksom inte... Alla blir jätteförbann, liksom jättebesvikna och bara, men vi trodde att du var skön. Vi trodde att du kunde ta sånt. Ja. Okay, det är liksom, jag menar, vi har inte jättestor budget. Det är en hel inspelningsdag då som går förlorad. Och framförallt, vi trodde du var skön. Ja, det är just där det fan. Alltså jag hade nog gjort det, tror jag. Nej, fan vad jobbigt alltså. Men annars är du inte skön ju. Nej. Pengarna ska också in. Nej, men jag hade nog gjort det. Alltså jag tror ändå att jag är på good terms med de flesta. Man tror ofta det. Fan, jag kanske inte är det. Är det någon du är lite extra orolig för? Ja, alltså namn, såklart. Nej, det behöver du faktiskt inte. Alltså det blir också annorlunda nu när du är en podstar. Förstår du? Just det. Men, fan. Det hade varit, alltså det är inte så jobbigt att de skulle dejta mina kompisar. Det kan de få göra. Det är synd om mina vänner då bara. Men, då Edvin är med då. Edvin är med bland dina kompisar. Ja. Ja. Just det. Okej, att de grabbarna började dejta honom. Ja, ändå. Precis, Edvin, ja. Ja, men fast det, alltså... Ja, jag nyttigt hade... för honom att ha ett ex också, kanske. nej, men fan, absolut. Fan vad du elak, Kristoffer. Du är så jävla elak! Tack. Vet du vad han kallar mig förut, Johanna? Nej. 100 kilo ren ondska. Hon var väldigt elak. Jag hade inte sagt någonting. Jag var så glad när jag kom till jobbet. Jag bara, jag känner livet i mig. Jag blev lite irriterad att du var så glad. Så jag ville bara sänka dig. Förlåt, jag bad om ursäkt också. Men jag tror att du har en mjuk sida också. Tack. Johannes, hur känner du inför det här så kallade dilemmat? Alltså, jag flyttar hem hos mina föräldrar och säger fuck no till de där pengarna. Inte en chans på den här planeten att jag någonsin skulle kunna ställa vad på det. Vad har de gjort dig, Dennis? Nej, men det handlar kanske mer om vad jag har gjort dem.
Okej. Nej, nu låter det jättehemskt. I'm a very good guy, holy och allt sånt där. Men nej. Jag känner bara, alltså, så här, vad är det som är jobbigt då? Eller vad? Att jag är en person med orimligt mycket stolthet ibland. Och jag känner att det hade sårat mig för mycket. Och jag tror jag hade känt typ så här, åh nej, nu har jag förminskat som en man. Och jag skulle inte kunna göra det. Så det är min stolthet som talar där. Jaha, jag har nog ingen stolthet då. Har du alltså, det, Hanna? Jag? Mm. Ja, det är väl det. Ja, det är det enda jag har. Ja, jag vet, det var det som var skämtet. Här kommer dilemma nummer två. Ja. Det rycker i festnerven efter ett år av restriktioner. Spybars klubbchef Joel Ige halkar en dag in i dina DMs och säger att under helgen kommer klubben vara öppen som vanligt, men bara för de som är inbjudna, och du är såklart en av dem. Tackar. Det är helt garanterat att ingen kommer få reda på att du har varit där. Och du vet att det är fel att samlas i stora grupper just nu, men det lilla kruxet är att du vet att personen som du har varit hemligt kär i nästan ett år kommer vara på plats. Ni har inte kunnat springa på varandra ute på grund av pandemin, och nu har du äntligen din chans att lägga in en stöt. Vem vet när den här chansen dyker upp igen? Trotsar du restriktionerna då för kärlekens skull, Johannes? Jag är en certified lover boy. Är du? Jag säger ja. Jag fucking gör det. Skitsamma. Fin romantiker. Nej, men alltså, jag vet inte. Alltså, någonstans där, det känns ändå så här, om en fucking galleri är öppen hela tiden med 2000 personer som går runt. Varför kan inte jag bara dyka upp? Alltså, det är för kärlekens skull. Förstår du vad jag menar? Ja. Disinfektion. Men hur tror du sjukvården kommer de säga? Ja, men det här är ju bara på skoj. När det kommer till sjukvården, då är det bara inom skoj, förstår du? Men annars... För kärlekens skull, förstår ni vad jag menar? Ja. Typ så här, tänk om jag aldrig mer kommer se henne. Hur ska jag någonsin få en chans? Det finns ju sociala medier. Du kan ju skriva. Men den här personen tyvärr inte det sexa som finns när någon folk inte har Insta. Plus jag kan inte fria över sociala medier. Men, du ska fria på Spybar, fria direkt. Ja, men exakt, det är det jag menar. Men vet du vad? Vet du vad den här personen har? Berätta. En väldigt, väldigt, väldigt älskad äldre familjemedlem i riskgrupp. Och det är inte bara en, det är liksom alla möjliga sånt. Men vad fan gör hon på festen då? Ja, men för att det är faktiskt det är till exempel. Hej du. Om hon ska vara lika dum som jag, då får hon väl också så äta den kakan. Så du kan, man kan offra, för kärlekens skull kan man offra en mormor. Men alltså när ni säger det så där, det är klart man inte kan göra det. Fan vad hemska ni är alltså. Nej, men det är väl inte vi som är... Men ska jag behöva dö ensam på grund av det här för en mormors skull? Ja, hon kanske inte har så många år kvar. Ja, eller hur? Tänk vad ensam mormor kommer att dö då. Ah, shit, det är sant det också. Oh my god. Nej, vet du vad? Jag älskar alla mormödrar. Mm. Mormödrar där ute. Jag stannar hemma och dör ensam istället då. Så ni vänder mig. Romantiskt på ett annat sätt, faktiskt. Johanna, har du gjort? Jag har absolut gått dit. Absolut! Det finns ingen chans att jag inte går. Herregud, raka vägen. Raka vägen. Ja. Då var ord och inga visar. Nu är det dags för en väldigt rolig grej. Berätta. Det heter Är det så fel? Och det är snabba frågor. Vi tar en i taget. För vi börjar med Johannes och du ska svara ja eller nej. Ja, men sluta. Okay. Ja eller nej kommer du svara och det ska gå fort. Johannes, du lyssnar riktigt jävla noga för då gäller det. Mm-hmm. Är det så fel att... ställa in en dejt med en timmes varsel för Nej. Att man inte orkar? Nej. Nej. Är det så fel att inte säga till när en bekant eller en programledarkollega har något mellan tänderna? Nej. Är det så fel att använda sig av VPN som säger att man är i USA för att man vill ha streamingtjänsternas amerikanska utbud? Hell no! Är det så fel att smyga ner kanske 4-5 extra varor i kassan vid självskanningen? 4-5, det är ändå mycket. Ja. 3 då? 3 extra varor. Ja, det är... 2 extra varor. Ja, nej. Det är okej. Okay. Är det så fel att slänga batterier i soporna? Vadå, får man inte göra? Är det så fel att kalla en kollega för gubben eller gumman? Nej. Är det så fel att inte använda sig av apptaxi av moraliska skäl, men gärna åka med om någon annan har beställt? För jävla fucking fråga. Du svarar. Nej, det är inte fel. Nej, det är inte fel. Är det så fel att fuska hejvilt under spelkvällar med familj och vänner? Nej.
Det är ju moralen här. Det är så låg moral. Nej, men alltså, det är det rekord? Men du är bra. Du är också hemskt, Johannes. Du är också hemskt. Ni är båda hemska. Fuskak gör man ju hela tiden. Det är nog fan med i rekord i dålig moral. Jag är lite orolig. Vi har aldrig haft sämre deltävlande. Jag tänker typ att det finns risk att de kan bli av med jobb och sånt. Ja. På grund av det här. Men jag hoppas inte att någon lyssnar. Nej, Johanna, får jag låna lite pengar då? Ja, precis. Du vaknar upp bakis som ett litet svin mellan två tågspår. Naken är du dessutom. Du undrar vad som hände igår men blir bryskt avbruten av följande syn. För på ena tågspåret sitter Edvin Törnblom, poddare, fastbunden på en stol och även han naken. På det andra Mikael Persbrandt, skådespelare. Även han är lite påklädd. Men han är också fastbunden på en stol och oförmögen att röra sig. Bara kalsonger, ja. Sådana, ni vet, typ Spiro-aktiga. Det är två tåg på väg mot de här människorna i en rasande hastighet och på grund av bakfylla så kommer du enbart hinna putta bort och därmed rädda en av dem. Så vem tar du? Ooh. Och varför, Johanna? Någon kommer dö. Fan! Och Edvin kommer bli så här att jag ens tvekar på det här. Jävlar vad jag kommer bli. Men Persbrandt är väl... Du vill ligga med honom mer än Edvin. Ja, alltså Persbrandt vill jag ju dela mitt liv med. Vad roligt att du säger det. Ja, men jag är glad. Men jag, alltså, det är väl klart att jag... Jag hade en period i Karlstad där jag bara såg på Beck-filmer. Jag gick inte ut. Jag var nog bara hemma. Och i min fantasi delade jag redan livet med Mikael Persbrandt. Just. Ja. Jag kommer ihåg en gång att han som jobbade på videobutiken försökte bjuda upp mig, men jag tackade nej, för jag vill bara vara hemma med min Beck-film. Ja, och en filt över kroppen kanske. Och en filt över, ja. Jag bodde fortfarande hemma också. Min dröm. Nej, men jag hade ju fått rädda Edvin. Mm, nej, men du ljuger ju. Nej, det hade du inte. Du hade ju inte räddat Edvin. Det finns lite andra aspekter här. Alltså, Mikael Persbrandt har ju barn. Det blir inga barn gjorda på det sätt som Edvin håller på. Det finns liksom andra som han har ju för sig en mamma. Det har Persbrandt också i och för sig. Alltså, det som är grejen är att hade jag räddat Persbrandt så kanske han hade liksom öppnat upp ögonen för mig. Mm. Alltså, och var såhär, gud, det är ju du och jag, du har räddat mitt liv. Det har haft en band för livet. Ja. Annars kan du bara från honom och sen typ knulla hans son. Längre fram när han är nej, gammal. Men gud! Nej men Kristoffer, de är ju för fan... Men i framtiden, om 20 år. Om 20 pratar år. Om 12 år. Ja, och ni säger nej, men det är ju moral. Men jag... Det är därför vi sitter här, Johanna, och inte där ni sitter. 10 sekunder på dig. Nej men jag hade fått rädda Edvin. Tyvärr. Varför? Nej men du hade ju inte gjort det. Ja men jag... Jag vill inte galen. Han är ju min vän. Och alltså hade är jag vän, var är det här i situationen mellan mig och Micke som är nu? Ja, hur är det nu? Hur är relationen? Mig och Micke. Ja. Nej, det är roligt att höra. Att den inte finns. Alltså den finns bara från min sida. Eller är det att vi är ett par? Nej, det här är nu. Det här är nu. Det är det om en timme. Ja, fast vet du vad? Om du hade räddat honom, då hade ni nästan säkert blivit ett par. 100%. Ja. Ja, men då får jag rädda Micke. Ja. Johannes, hur känner du? Persbrandt eller Edvin? Jag säger fuck Persbrandt, jag ska rädda Edvin då. Gulligt. Men då blir han min bästa vän och poddpartner. Då kan jag tjäna jättemycket pengar. Precis. Ja. Johanna blir av med jättestor inkomst. Det är mycket pengar. Men Micke har ju pengar. Persbrandt har pengar. Ja. Alltså, han kan bara sälja en traktor om det skulle vara. Men jag tror inte jag är hans typ. Alltså, jag tror inte han hade velat... Edvins typ? Nej, jag tror inte jag är Persbrandts typ. Ah, nej, jag fattar. Ja. Jo, det är du. Tror du det? Ja. Mm, det tror jag också. Varför vet du det här? Nej, men jag bara... Hon har sett Beck. Ja, då. Så att genom Beck kände jag Persbrandt. Och jag läste också Torsten Flinks självbiografi. Du är absolut hans typ. Bra. Och med det sagt så avrundar vi. Totalt haveri av dagens filosofer. Men vi är väldigt tacksamma att ni kom hit, Johanna Nordström och Johannes Tjackar. Man kan lyssna på Peter Busringer, man kan också lyssna på podden Ursäkta. Om du hör mer av dig. Gud, tusen tack. Det här jobbet. Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då!